avstånd på innerkanten. Hagryd lika så, men det är väl Martinsson. Ja, Hagryd bromsar till, kommer Naumer på ytterkanten där, men det är fortfarande Therese Martinsson som håller ledningen. För Naumer på utsidan, kan han runda? Det kan han göra. Albin Naumer då upp i täten. Martinsson får problem. Sofie Hagryd upp på den andra, Martinsson på tredje. Lindberg på femte ser jag. Sen har vi då med oss också Anton Sundström i stående särskilt. Linnea Karlund på en... Nej, ja, hon var på fjärde, men då blev hon passerad av Rasmus Lindberg. Halkar ner till en femte plats. Naumer fortfarande i ledningen då. Födelsedagsbarnet där fram i täten. Lista tror jag läste Play-Doh. Om det är någon som har Play-Doh med sig, så är det ett bra tillfälle att kunna ge det till Albin. Kommer ner på backen igen. Hagryd kommer närmare på andra platsen, absolut. Och det gör också Therese Martinsson där bakom, tycker jag, till sin tredje plats. Ja, det är precis när jag sa det, så är det ju speakertrollet. Det har vi diskuterat. När jag säger någonting om någonting bra, så skjuter det sig direkt. Och det gjorde det även Therese Martinsson. Rasmus Lindberg, han tackar och tar emot. Glad och lycklig som en spelman där bakom. För han fick en, komma upp på en tredje plats. Och Hagryd har tagit upp ledningen. Ja, här sitter jag och babblar om fåglar och finkorn. Och då kommer Sofie Hagryd upp ledningen istället. Ja, men då får en andra. Rutsen har kommit igång igen i alla fall. Lugnt och siktigt har han förbi. Lindberg gör en attack på ytterkanten utan Naumer. Då ställer han sig på tvären. Och då kommer Therese Martinsson tillbaka, men då ställer hon sig på tvären. Aj, aj, aj. Ja, hon kommer igång igen i alla fall. Naumer får i backen där då. Samtidigt då som det blir hitseger för Sofie Hagryd. Albin då, ja, kommer igång och Martinsson ställer sig ännu en gång ner i första böj. Se om Naumer får andra platsen. Ja då, det lyckas han med. Han kommer in på den andra. Och tredje då, där har vi ju Linnea Karlund som smyger förbi.